you said hello. I loved you so, just like in a movie scene. I want you to know I had to let it go. I'm falling in love again. I'm running away to a place where you won't bother me, and we won't talk for a while. We'll be okay. Kan vi på 1, 2, 3 säga hej till kameran? Och titta gärna i Inklusive. kameran. Ja. Hej! Vi är i Windhoek. I Namibia. Bra, för jag tror inte att någon vet vart Windhoek ligger. Här ska vi bo. Ja, i ett par dagar ska vi det. Sen ska vi vidare en liten bit. Till ett ställe som heter Harnas. Sydney, vad är Harnas? Harnas är ett wildlife sanctuary. Precis, vi ska alltså volontärarbeta med massa vilda djur. Sydney har gjort det här 2 gånger förut och det har inte jag. Så om ett par dagar så ska vi packa ihop vårt pick och hela vårt Rädda Världen-komplex. Men innan dess så ska vi vara här ett par dagar i Windhoek dit vi har kommit idag och typ vara lite turister, för det tyckte vi var Spännande. På torsdag så har vi bokat att vi ska rida häst. Alldeles ut i solnedgången. Det heter en Sundown Tour. Och vi har ätit. Det har vi gjort. Om. Ja! Men vi har varit på Joe's Beer House, som typ är det mest ikoniska stället du kan äta på i Namibia. I södra Afrika I skulle typ jag söder om säga. ekvatorn. Jag har ätit, vad åt jag? Springbok. Springbok, det är en sorts antilop. Oryx. Det är en sorts antilop. Kudu. Det är en sorts antilop. Zebra. Det är inte en sorts antilop, det är en zebra. Och krokodil. Det är inte en sorts antilop, den har andra sorters tänder. Krokodil var så här, det var jättekrispigt för den var stekt typ jättenice. Jag tyckte att det smakade lite bacon. Jag skulle vilja hävda att det smakade banan. Så vi är lite oense i krokodilfrågan här. Men annars så... Men vi ska sova så gott. Och imorgon så fortsätter vårt äventyr i Afrika. #4weeks in Namibia. Woho! On the right side, that's the municipality building. We call it townhouse. It's where the cancerous officers treated. I was born to fight, to make choices wrong or right. I may have made mistakes, but I believe in life. I was born. Hej! Vi har inte riktigt ord just nu, men vi har varit på en City and Township Tour. Först tittade vi på lite byggnader inne i stan och det var något sådär intressant. Det var en kyrka och det var parlamentet och det Bla, bla, var... bla. Ja. Och sen åkte vi ut till Tatura. Det är en typisk förort till Namibia där personer... Windhoek kanske. till Windhoek. Det är en typisk förort till Windhoek där folk bor med varierad levnadsstandard. Det är nu vi verkligen inser att klasskillnaderna i det här landet är så enorma. Här, vi åkte förbi, det som gjorde mest intryck på mig tror jag var när vi passerade över ett stort område med personer som bor i containrar. Ja. Vilket helt enkelt är svårt att ta till sig att det är bostäder och att det är företag och bostäder. Ja, och att folk lever sina liv där. Ja, verkligen. Och det var ändå folk som hade det relativt bra. Folk som hade jobb. Det låg jättemycket små liksom, butiker, frisörsalonger och allt möjligt i de här kvartererna. Och ungar på väg hem från skolan. Folk som går i skola som bor och så vidare. Tillgång till rinnande vatten, även om det var långt. Ja, de sa det finns, så att man kan få gå 5 kilometer ibland. Men det finns rinnande vatten som är rent, som man kan dricka. Så att det var ju... Ja, gud vad svårt den här meningen var att formulera. Jag är på väg att säga att det var ju okej. Och vem är jag att bedöma det liksom? Nej, men det var bättre än det hade kunnat vara. Ja. Man känner sig väldigt liten. Vi åkte också till
Penduka. Ja. Och här kommer det lite mer positiva bilder av berättelsen. Penduka är på något vis anknutet till de här förortsdelarna. Det är kvinnor därifrån som har startat upp ett center där de gör olika sorters hantverk och också lär kvinnor att göra olika sorters hantverk så att de ska kunna försörja sig. Och de har också ett stort engagemang för personer som har till exempel hörsel- och synskador. Först fick vi titta på alla deras workshops på hur de gör allting och så vidare. Och sen hade de en giftshop och vi köpte allt. Nej, inte riktigt. Vi hade gärna velat. Ja. Jag har inte ens pratat om det. Vi åt en mask. Det var typ det minst spektakulära som hände, att vi åt en torkad friterad mask. Glöm. We're 1,000 miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would away forever, exalted in the sea. As long as I am with you, my heart continues to beat. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same, gave you another name, switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the little heart, you can't shame me. When I am with you, there's no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. No, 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 no place I'd rather be. Hej! Vi är på Harnas. Det ni ser bakom oss är Harnas. Ni kommer att få se jättemycket Harnas snart. Harnas är, jag vet inte vad jag har sagt det, så vi säger det igen. Harnas är ett rehabiliteringscenter skulle man väl kunna säga. För skadade, sjuka, föräldralösa och problemdjur av något slag som behöver tas hand om och som på ett eller annat sätt förhoppningsvis ska återinföras ut i det vilda. Precis, och vi är alltså här och volontärjobbar med de här djuren då som behöver hjälp av olika slag. Och i och med att det är Afrika så pratar vi afrikanska djur. Så vad har vi här liksom? Ska vi börja? Möss och råttor, surikater, Porcupines, det vill säga piggsvin, warthogs, det vill säga vårtsvin, hundar, alla sorters fåglar ni kan tänka er och 3 till. får. Jajamän, får har vi bakom oss. Ja. Och gud, nu kommer en katt. Vad har vi mer? Antiloper och skit. Ja, massvis med antiloper, springboks och oryx och kudus och precis. stenbox och dikers och gud vet vad. Geparder, Leoparder, lejon, vildhundar, kaniner, ankor, krokodiler, bavianer, vervet monkeys, strutsar. ankor. Nej, vi har sagt ankor. Det är nog ungefär det. Vi har nog glömt någonting som ni har. Vi ingår i varsitt team. Ja, Ditt team heter... mitt team heter Crocs. Och det är inte ni som matar krokodilerna. Nej. Mitt team heter Snoobubs. Och ni kan ju gissa vad det är baklänges. För de matar vi. Och vi matar ganska mycket annat också, men vi matar en hel del. Kom katten! Det är djur precis överallt. Ni hörde att det var väldigt många och de är ju följaktligen liksom på varje fläck är det päls. Du får inte äta min väska, tack. Det är i alla fall inte en pumba. Nej, det är inte vårt svin som äter min väska. Det är 5 steg mot igår. Vårtsvinen här har jätteroliga namn. De heter Ham och Bacon och McDonalds och Happy Meal och McChicken och Salami och det är jätteroligt. Happy Meal är typ det gulligaste någonsin. Ja, Happy Meal är ett jättegulligt litet vårtsvin.
Can I ask one of you to open the gate? Oh, that's Sprite, Pride. the one we track on radio tracking. But don't let it in. She's beautiful. Yeah, try to open the gate when she's on this side. Close, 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 close. Oh gosh. Hold on. Uh-oh. Oh, good cheetah. Right. Oh god. Hey, Pride. Should we get out or? Do one of you have water here or not? I forgot my water bottle. Speaking about a lining thing. I want to go in there. Kom uit. Can I ask you guys to all come forward? Yeah, yeah. I think it's like in one line. Kom Bright, kom. Bright, kom. Kom, kom. Kom Bright, kom. Alright. Nice, like you have to be faster than the cheetah. First thing in the morning too. Oh, bye Pride. Bye Pride. Wuf, kom, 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 kom. Kom maar, Tuitjie. Kom maar, Tuitjie. Oh, This is a big house cat, né? yeah. Here he comes. Oh wow. Kom, Wuf. Yeah, watch out for those ones. They a bit grumpy. Everyone's grumpy. Is this one okay to pet, like through the yeah. fence? He loves it. He's better than Marta. Marta. It's only because of him that she's falling in love. You have to feel the main. Hey, Martha.
too. Alright, so that's Marta and the Buff. Yes, I do. I can see why. Kom Alboy, kom! Oh wow. Oh my god. All of a sudden. Okay, this is the leopard, right?